Okej, så detta är ett tappert försök för mig att försöka få ut lite innehåll på min YouTube. Och jag tänker att varför har jag svårt att få ut innehåll på min YouTube? Jo, för att jag är helt jävla död. Jag gör ingenting, ingenting händer. Jag är helt död. Och tänker jag, vad beror det på? Jo, för att jag är på diet inför tävling. Och då kanske jag har någonting att snacka om där. Hur det känns att vara på diet inför tävling. För att jag tror nog att det är någonting som många underskattar. Alltså vad som faktiskt går in i att göra en tävlingssatsning och hur det vad man faktiskt behöver gå igenom och kriga igenom. Så jag tänker att just nu är jag 6 veckor ut, eller 3 veckor ut till WFIT om man ska räkna så, men jag ser det som 6 veckor ut för att det är då jag ska vara i den perfekta formen. Och jag tänker att jag ska försöka förklara lite grann hur fucked up man är i huvudet och hur jävla död man är när man är på diet. Så... Om du ser mig och jag har denna mössan på mig, låt mig vara. Låt mig fucking vara. Jag orkar inte, alltså. Det spelar ingen roll hur mycket jag älskar dig eller hur bra vänner vi är, eller så bara har jag denna mössan på mig och jag bara låt mig vara. Nej, man är tung. Allting går i slow motion. Det är som att gå i vatten, alltså man, det är som att gå i vatten, det är verkligen det. Och man har verkligen ingen energi till någonting överhuvudtaget. Man orkar inte göra någonting. Man kan liksom... Man kan sitta på stolen och se en film och verkligen behöva pissa. Men liksom inte gå och pissa för att man orkar inte resa sig upp på stolen. För att man är så fucking tung. Så förut har jag förklarat lite grann som att gå på diet är som att gå in i en bastu. Så... Och inne i bastun så blir du av med fettet. Och ju högre upp du sätter dig, ju snabbare bränner du bort det. Och ju längre ner du sätter dig, ju mindre bränner du bort. Men du kan stanna i bastun längre tid. Och ju längre tid du är i bastun, ju jobbigare blir det. Eller hur? Det är jobbigt att sitta i en bastu efter ett tag. Särskilt ifall du börjar högt upp. Börjar du högt upp så är det som att du börjar på ett lågt underskott. Alltså du kraschar dina kalorier, du drar ner dem för lågt. Och alla vet om att man inte ska göra det, ändå så gör folk det för att folk är emotionella, de känner för mycket, de vill för mycket. De väljer att gå på hjärtat när man uppenbarligen ska gå på hjärnan. Okej? Okay? Så man vill börja lågt i bastun på ett lågt underskott i kalorier när man går ner i vikt. Och sen så sitter man där inne och så sitter man där tills fettet är borta. Och ibland tar man pauser och då går man ut i bastun, man kanske duschar lite grann. Och sen går man in igen i bastun för att fortsätta bränna. Men man får liksom inte stanna ute. Man måste hela tiden gå och pusha sig själv i bastun. Och det blir jobbigare och jobbigare hur man än gör. Så just nu är jag är som helt... just nu ligger jag på golvet i bastun, känns det som. Nej, just det. Coachen har sänkt mina kalorier så han liksom knuffade upp mig i bastun. Så nu ligger jag nog näst högst upp, om inte högst upp. Alltså i mitten eller högst upp om det finns 3 våningar. På hur mycket underskott jag är på. Och jag ligger där och är helt fucking död. Jag kan liksom inte, mina ögon fladdrar uppåt liksom. Jag pratar med mig själv, men sen mumlar det väl. Och helt borta är jag där uppe i bastun. Och jag bara försöker stanna kvar nu, bara hålla ut. Och jag kan inte tänka på att det är hur många veckor som är kvar liksom. Jag kan bara tänka på att bara vinn denna dagen. Denna dagen ska jag göra så bra som möjligt. Och det är egentligen bara 2 fucking saker jag behöver göra för att ha en bra dag, okej? Okay? Jag måste sätta alla måltider. Det är ju den uppenbara, eller hur? Och det är inte så svårt nu. Och sen det andra, det är att få ett fucking träningspass bra gjort. Och att gå och få ett träningspass bra gjort, det är inte samma sak som att gå och träna, okej? Okay? Varje pass jag gör går in med tanken och syftet att bygga muskler. Och jag ska gå in dit och varje fucking sätt jag gör ska räknas. Varje sätt jag gör ska vara en upplevelse för mina muskler. Och för att ta fram det i mig just nu när jag är så jävla död att ta fram det, då måste jag flippa en switch. Jag måste bli en annan människa. Jag kan inte vara en glad, trevlig människa inne i gymmet just nu och träna hårt. Utan jag behöver flippa en switch. Jag behöver koppla bort hela världen och sen bara fucking köra. Och ifall jag behöver tänka på döden för att jag ska få ut ett bra sätt, då tänker jag på döden för att få ut ett bra sätt. Det är inte så jävla komplicerat. Så in i det sista
så ska träningen inte lida av att man är på diet. Och jag tror inte många snackar så här, men bara håll kvar i dina tunga vikter. Det är jätteviktigt. Och det är det. Samtidigt som om du vilar mer än 5 minuter mellan dina set för att försöka hålla kvar i vikter och din form är halvkast för att du fan knappt, du kan inte lyfta de vikterna. I sanningen är att du har tappat den styrkan, ändå så försöker du hålla kvar i vikter som du inte kan lyfta. Som du förmodligen kanske inte riktigt helt och hållet kunde lyfta från början, för att sanningen är att du inte lyfter vikten så bra som du borde. Så då är det bättre att sänka vikten. För att du kan ta musklerna till samma failure men fortfarande tung vikt, men bara inte den där exakta siffran som du har hakat fast dig på. För den där exakta siffran är inte så jävla viktig. Den är viktig vid en viss punkt i ens träning när man ska utvecklas och bygga muskler. Men när man ska ner så handlar det bara om att fucking ge allt. Låt din muskel ge ut allt. Och sen så räcker det, för du kan inte göra mer än så ändå. Man kan inte ge mer än allt i gymmet. Då måste man få ut allt man har. Men ifall man måste sänka vikten för att göra det på ett säkert sätt, då får man fan sänka vikten, det är okej. Bara sänk vikten ifall det är så. Men gå inte in som en fucking pussy och mesa dig igenom ett pass och sänk vikten för att du är trött. Okej? Den vikten du tar, den djurar du med. Du och den vikten går ut on the sunset liksom. Ni ska in i det sista tillsammans. Ni ska fucking dö tillsammans, du och den vikten du väljer. Okej? Du ska fucking djura med den. Så gå inte in och sänk vikten bara för den fucking mes. Okej? Det håller inte. Så jag hoppas jag har fått ut lite grann hur det känns att vara på diet. Man är en zombie, du är frånkopplad från verkligheten, och det är lite grann av ett konstant lidande för att man är rastlös samtidigt som man inte orkar göra någonting. De gånger jag filmar, det här är mina bästa stunder liksom, utanför gymmet. Så nu när jag filmar just nu, detta är så pigg jag blir på min peak denna dagen. Alltså detta är min peak pigghet. Resten av dagen kommer jag vara betydligt mycket mer trött och betydligt mycket mer lägre. Bara det att jag väljer att filma just de stunderna när jag faktiskt kan få ut något. Så det är så det ligger till. Peace!